langar ut subs. Och välkommen Torben. Ja, nu är det. Du är bara här för grått ädelkodis och äta annat fejlsklipp. Den här ska jag inte ha. God damn it, alltså. Ja, men du kan lägga dig i båten och svörstida. Ja. Svinna från min väg. Bobbler, vet du vad? Ute så jävla grym är du. Tack så sjukt mycket för 30 fucking dollar, alltså. Prisar du jävlen här en gång till så ska jag se vad det jävlar. Det är två mot AD och då. Mot AD, mot AD och jag har jävla I don't need no man. Did you just fart me? I'm maybe a woman. Yeah, bish. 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 Here is my högra sida, han är död. Nej men alltså, vad fan? Nej men vad fan? Slinkes. Vart fan dog du från? Ja, han var på honom. Ja. Han är mitt på sätt. Kolla, kolla nu tar han. Tack så jävla mycket. Välkommen. Och Slinkes, tack så mycket. Hur många subs är vi på nu? Seriöst, vi är nästan 250 fucking subs. Jag blir så jävla glad, seriöst. Jag tror inte ni fattar hur fucking glad jag blir. Även fast det är en sub liksom. Och alltså, fan, det är så grymt. Myra, du är så jävla grym. Grymt välkomna allesammans. Och Myra, alla. Nej, jag går fram och dör. Varför visar jag mig det? Det var helt patetiskt. Bombay drop! Ja, det är B. Det var jättemeningslöst det här. Precis när jag släpper där så hoppar jag förbi igen. Oj, Mira. Jesus fucking Christ. Det var två i drop för att. Kobe. Ja, men alltså, vad fan är det som händer? Jag gör så en jobb. Det är det. Vänster. Vitre! Han bak i stenen. En är close sten. Sådär, ja. Sista. Måste sätta på det. Joho. Detta minen då. Det där var det fucking bästa jag varit med om i mitt liv. Och Slinkis, Mr. Kevin, välkommen. Slinkis, tack så jävla mycket. I love you fucking all. Ni är så grymma. Alltså vi rullar mot ett nytt subrekord. Som är inte vilket subrekord som helst. Utan det är 250 fucking subs. Plus att du får en ny emote. Ja. Jag flashar den. Tack så jävla mycket. Fy fan vad grymma ni är. Oh. Nej, precis när jag skulle kasta mig över. Myra, du har inte snott Karins kreditkort, va? Han sitter bakom lådan där. Hur kan han inte vara vit? Har vi bomben eller? Ja, jag visste det. Fan också! Ja, det är inte B. Vi
Behöver vi byta post eller behöver vi bli fler? Nej, vi behöver nog bara vinna fighterna i det läget. Ayaki, thank you for follow. Du lovar. Hej, hej. Ja, då är det dags att börja vinna fighter nu, alltså. Det är sista. Jag har inga pengar. Nej, men det är sista. Är det så, Miran? Tror jag på dig. Tack så jävla mycket, Miran. Välkomna alla nya subs. Nya subs. Fy fan, vad fint det här. Åh, fy fan, vad... Åh, svettas, alltså. Jag är så jävla blöt. Åh. Hashtag narrestik. Jag tror vi är typ fyra. Ändå fyra på B. Jag tänkte det är kul. Ja, nu blir jag bortsprängd. Ja, jag kommer till honom. Jag släppte upp. Ja, jag har gått till honom. Ja, whatever. Ja, då. Bubben. Pusha då. En B lång. 244 subs. What the fuck? Ja. Det är snabb start. Folk is a loco. Loco eller coco? Ja, men mitt. Loco eller coco? Åh oh, jävlar, en är död. Varför tar han så lång tid på sig? En är lång. Kom igen nu. Oh. Va? Hej, Raske. Jag har ju flash här i där. Ja, ni kommer till mig. Nej, men det är så bra. Bra, det hade hej. Det är bra, spel. Vänta, vänta, det är en här. Wobbler. Så jävla grym är du, tack så jättemycket för giften av subben och välkommen att sitta sin gäng. Vad ligger du på? 245 subs! Va? 245 subs! Kaviar! Kaviaren! Abortas gubba! Hampus! Tack! Och Elin, välkommen! 246 subs har vi! 246 subs! Nej, jag är så bortskämd så att jag sprängs! Jag har en halv följare. Men vad är det fel på den här människan? Han är så jävla död så jag kan fan äta min... En till är close. Nej. Mitten, mitten. Pusha in, push in bara. Jag plantar du. Vänta. Elin, tack och välkommen. Och Hampus, tack och Slinkis, tack och Miran, tack. Vad är det som är skräp? Fan vad grymma ni är, alltså. Det är ett fucking skämt. Ja, men jag får inte vara med. Ett fucking skämt. Du får inte vara med. Förstår du eller? Nej, jag bara en poäng. Släng, släng den. Ja, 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 ja. Come on, jag låter vara. Jag kommer ju, hallå. Jag vet, nu på lite vad jag hittar. Jag vet inte vad vi ska fira med. En karl som jag vill. Åh, oh, Mr. Kevin, tack så jättemycket. Jag köpte den, på Big Book. Jaha, du går såhär. Ja, vi smiter. Jag har ska dit. Dropp, kommer dropp. Jag kommer från ryggen, två stycken. Så vi kör ut nu om ni kan. Skjut inte. Två döda B. En till. Oh, ja, okej, okay. Du tog han, du lät mig dö och så tog den bara för att tycka han är lite på distans. Eller hur, Aske? Eller hur? Vilken fucking kväll för dig också. Ja, men alltså Myran, seriös. Väldigt farligt att strafa framför mig när jag skjuter. Ja, men det är ju ganska okej att komma in och gratta honom på födelsedagen och få sub dessutom. Tack så jättemycket Anton och välkommen och tack så jävla mycket. Är det någon som vill ha det? Ja, jag är... Ja. Ja. Vad gör han där? Nu får du bestämma dig, ja eller nej. Jag vet inte! Då tar jag den, tack. Ha det bra, tack. Hej. I need to hitta en bil. Myran, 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 myran. Mitten. Han är död. Ja, fucking död. Tryck för snabbt. En B död, en till B. Va fan, han kom... Okej, whatever, han kom i ryggen. Död. Fryops! B är clear. Okej, vi har
korsen eller någonting. Så sista var droppen, jag har ingen aning. Nej, jag skjuter så här med. Oskar! Ja, dropp. Minus, han har 10. 247 subs. Hey driver! Jag bor i Luleå, Kalle. Fan, Nina, du är kung alltså. Jag ska skriva till Karin sen och bara se till så att du inte har snott hennes fucking kreditkort. Tack så jävla mycket. Åh! Ja, jag är strax klar. Där. Ja, okej. Det är en plombo. Alltså vi har 248 subs. Det är nära naken. Jag känner att det här är inte bra. Det här är inte hälsosamt. Nej du, säger jag. Har alla vapen? Det är någon som tog min vapen. Hampus, din jävel. Ni säger inte till mig att vi... Ja, ah, han är lång alltså. Han är lång. Pika scout. Kom här, kompis. Kom här. Oskar! Oskar! Vi har 249 subs. Ja, får springa. Han är död, en till där. Måste hälsa till morsan, är det i Köping? Jag har en bit att... Kuta. Nej, sista ögonen från minst 93 i dubbeldörrar. Han har 7 HP. Jag har 5 kids, okay, det är ganska nöjd. Hej undercover. Ja, det vill jag ha. Alltså förlåt, men alltså... Ja, mitt huvud är inte... Det är far, far away. Bang. Utan, du har en lång. Jo. Nej, jag har råd. Ja, men du fick en nu. Där har du ju vilt pipa upp. What is happening right now? Ja, då. Men du hade ju... Aaaaaah! En lång. Åh jävlar! Såg du det där? Ja! Vad hände? Åh, vad är lård! Jag sa det helt bort där! Alltså, det är så sjukt! Sköt i luft, jag visste inte ens var den var. Ja, jag blev tagen på sängen nu alltså. Ja, det här är så jävla sjukt.